Men jag vet att Johan Persson inte älskar vare sig mig, Mikael Damberg eller Lena Hallengren. Men att han väljer Jimmy Åkesson, Björn Söder och Richard Jomshof framför oss tycks hans väljare ha svårt att förstå. Det är inte så konstigt, eftersom Sverige just nu blir ett mindre liberalt land. Röd linje efter röd linje som Johan Persson har satt upp, ja, de har ju passerats. Och just nu verkar det bara finnas en röd linje kvar. Att oavsett hets mot folkgrupp, hets mot personer, hets mot muslimer, hets mot homosexuella, konspirationsteorier om folkutbyte, så kommer Liberalerna alltid att backa upp Sverigedemokraterna. Och det ligger något i vad Jimmy Åkesson har sagt. Det är svårt att förstå varför någon överhuvudtaget röstar på Liberalerna.